Hej! Hur mår du? Jo, jag mår bra. Jag var lite stressad på jobbet bara. Men jag har köpt tacos så vi kan kolla på Idolfinalen ikväll. Ah nej, jag ska ju vara med killarna ikväll. Men vadå, du har inte sagt till mig. Ja, men jag visste inte att vi hade bokat något. Bokat? Vadå, så man måste boka det? Jag trodde vi var tillsammans. Ja, men jag har lovat dem. Det var jättelänge sedan jag träffade dem. Ja, okej. Ja, då får väl jag äta tacos själv då. Vadå, är du sur nu? Nej, jag är inte sur. Vadå, är det där du säger till mina killkompisar? Att jag går runt och är sur jämt? Du är inte ens bjudit med mig, det är uppenbarligen därför. Vadå, vill du följa med då eller? Men nej! Du har så fan inte vill följa med när du snackar skit om mig till dina killkompisar. Det gör jag ju inte. Vad är det för viktig fest du ska ha då? Men det är ingen viktig fest. Men viktig nog att skita i mig, mm? Men, älskling, du betyder allt för mig, det vet ju du. Okej, men du har inte ens sett att jag köpt nya kläder. Men de är jättefina. Mm, tack! Ja, du är jättefin när du tränar och är så smal och härlig. Men då ska jag vara tjock innan, eller? Absolut inte. Nej, så jag är smal som ett skelett, kanske? Nej. Jag har verkligen fått nog av dina kränkningar och höga krav. Vet du det? Jag är slut. Är du slut? Ja, det är jag. Jag ska gå och vara med mitt ex. Han är i Thailand. Hur vet du det? Såg det på Instagram. Jävla stalker! Sikar du? Du ska inte ens be mig komma tillbaka heller, du ska bara låta mig gå. Men kom tillbaks då! Men nu säger du ju kom tillbaks bara för att jag sa det. Nej, det gör inte alls det. Du vill inte vara med mig längre. Måste du vara med dina killkompisar? Nej, jag skickar sms till dem, okej? Okay. Jag kommer, Gurra. Hon ligger och sover.